James Whittaker. I'm going to predict the future, and it's going to blow your mind. I'm going to predict the future. I'm going to predict the future. My name is James Whittaker. All right, don't miss Tech Days. Don't miss Tech Days. All right, don't miss Tech Days. Don't miss Tech Days. Blow your mind. Miss Tech Days. Predict the future. Miss Tech Days. All right, miss. Don't miss. My name is James Whittaker. Miss Tech Days. All right, don't miss Tech Days. Don't miss Tech Days. Yara, don't miss Tech Days. Don't miss Tech Days. I'm going to don't write this Tech Days. Future. Don't miss Tech Days. I'm going to don't write this right Tech Days. All right, don't write this right Tech Days. Mina damer och herrar, det har blivit dags att välkomna dagens värd med en varm applåd. Hon heter Katarina Ljungberg. Och välkomna till årets Tech Days. Jag heter Katarina Ljungberg och när jag inte står på den här scenen, då jobbar jag på Microsoft och jag leder ett nystartat team som heter One Commercial Partner och SMC. Vi arbetar tillsammans med våra fantastiska partner för att göra dem framgångsrika. Även med SMC-segmentet som är small och mid-size-segmentet. Temat för årets Tech Days är Infusing Intelligence. Den här digitala förändringsresan som pågår, inte bara på Microsoft utan precis överallt, skulle jag vilja påstå så här mitt i en techkonferens, inte bara handlar om teknologi. Det handlar om hur vi får våra medarbetare att tänka nytt och annorlunda. Det handlar om hur vi får med oss våra kunder på en förändringsresa där vi utmanar våra produktionsresurser på ett helt annat sätt. Så att vi kan skapa nya tjänster och förändra de som redan finns. Infusing intelligence, det sker när vi adderar AI till någonting som redan finns. Så att det blir bättre. Så att det blir en supertjänst. När vi adderar någonting till fungerande applikationer och tjänster och gör det nytt. Och faktum är att det mesta kan bli bättre med AI. Våra resor kan bli hållbarare. Vi kan spara en jäkla massa tid. Och vår säkerhet kan bli mycket, mycket starkare. Jag kommer precis hem ifrån en resa, Redmond Campus Microsoft, där jag fick komma i kontakt med ett stort bryggeri. Och det här bryggeriet hade med hjälp av analysverktyg dragit ner på sin förbrukning av rent vatten i produktion när man skapar öl med 50%. Det är viktigt, inte minst ur ett hållbarhetsperspektiv. Faktum är att idag så använder många av våra startups plus AI som hela deras affärsidé. Så vilka konsekvenser får det här för oss som utvecklare, oss som IT-professionals och oss som slutanvändare? Hur behöver vi som människor förhålla oss till AI och den digitala förändringsresan? Är det här bara för stora företag? Är det här bara för sådana företag som kan spendera massor med pengar och personer för att leda den här transformeringsresan? Inom Microsoft så är det viktigt för oss att det här blir tillgängligt för alla. Någon form av plug and play. Och man brukar prata om att demokratisera AI. Och därför så lägger vi in AI i allt det vi gör nu. I våra tjänster, i vår infrastruktur och i våra applikationer. Vi kallar det för plus AI. Nu har det blivit dags för mig att presentera Tech Days första inspiratör.
Danny är professor i datalogi och forskar inom robotteknik på KTH. Och Danny är verkligen en person som lever med AI precis varje dag. Så vilka utmaningar står Danny med? Kommer alla jobb att försvinna med hjälp av robotar? Och finns det någonting som robotarna faktiskt kan lära oss? Varmt välkommen upp på scen, Danny Kragic. Tack. Visst fick jag lite fel med det här plus AI, men jag skrev AI plus plus. Och för oss som kanske har programmerat länge i C++ är det här kanske ingenting nytt. Idag tänkte jag prata om robotar, så låt oss då titta på några exempel. Vad gör vi på KTH? De flesta tror att vi leker med robotar. Ja, det kanske ser då och då ut så. Men vi jobbar med fysiska system, mekaniska, dynamiska system som är utrustade med en massa sensorer. Och dessa sensorer då inhämtar information om robotens omgivning, behandlas av en dator, mjukvara, och gör så att de här robotarna, nu står det stilla, nu går vi tillbaka och testar en gång till. Nu testar jag en gång till så att ni ska få titta på två samtidigt. Ja, vi får väl se hur det går. Robotar är då utrustade med olika typer av kameror, både 2D och 3D-kameror, laser, sonar, olika typer av taktila återkopplare, kraftåterkopplare. Och tanken är då att vi ska bygga system så i framtiden gör alla de jobben som vi människor tycker är dirty, dull and dangerous, brukar man säga på engelska. Vi jobbar med olika typer av robotar. De flesta är utrustade med armar, några med ben, några rör sig på hjul. Och tanken är då att studera olika typer av problem som är väldigt naturliga för oss människor, som till exempel interagera med objekt. Och här gör vi människor väldigt eleganta rörelser, skulle jag vilja säga. Väldigt flexibla rörelser, använder oss utav vår hela kropp för att anpassa oss till olika typer av vikt på objekt och så vidare. Men det är fortfarande väldigt svårt för robotar att uppnå den elegansen eller den flexibiliteten som vi människor har i vår dagliga interaktion med omgivningen. Delvis handlar det om då lågnivå, reglerad teknik, alltså hur får vi realtid, återkoppling med hjälp av olika då typer av sensorer. Men delvis handlar det också om, nu får jag se om det går att göra så här. Ja, den här andra videon handlar mycket mer om att utveckla system som hjälper människan, som är proaktiva. En robot då som tittar på människan, som i det här fallet då förbereder eller gör deg. Och som man vill en annan människa att hjälpa, så vill man också att roboten gör samma sak. Och det är att förstå sig på om människan behöver mer mjöl. För att göra det så måste roboten då kunna titta på människans händer, videosekvenser, tolka videosekvenser och se att mer deg eller på fingrarna betyder mer mjöl behövs. Och det här kallar vi för hög nivå då beslutsfattande, att en robot ska kunna förstå sig på vad är människan gör, tolka videosekvenser och sen delvis interagera med människan baserat eller användas utav språk, dialog eller enbart proaktivt då titta på videosekvenser och agera. Nu får vi se. Tillämpningsområden. Ja, nu har jag inte fått det här att funka så bra. Varför jobbar vi med det och vad ser vi då potentialen av robotik? Ja, det är väldigt svårt att hitta någon sektor där en robot inte skulle kunna hjälpa till eller ersätta människan.
Klassisk industri tittar väldigt mycket då på bilindustri, och även om i bilindustrin har man förprogrammerat väldigt mycket av robotarnas rörelse. Vi ser att mer och mer behov finns där, alltså i slutproduktionen så att säga, där det finns många människor som fortfarande lägger in massor med sladdar och så vidare som är väldigt svårt att robotisera eller automatisera. Allt som har att göra med att användas av fin motorik och händer fortfarande svårt att automatisera. Vi jobbar också väldigt mycket med utomhustillämpningar, undervattenrobotar till exempel, delvis för inspektion. Men sen har vi också interdisciplinära projekt som handlar mycket om att jobba med biologer och bygga system som gör att robotar används för att monitorera livet under vattenytan, samla in information och sen kunna studera vad händer med djur och växter under vattenytan. Med servicerobotik har vi jobbat väldigt länge. Jag själv har jobbat med det i 20 år nu, och det går väldigt trögt skulle jag vilja säga. Ett av de första projekten som jag hamnade i var utveckling av mjukvara för Electrolux Trilobit-roboten, dammsugarroboten. Och det var typ 96. Och jag brukar ge ett exempel, och det är att en sån autonom dammsugare har blivit årets julklapp 2015. Alltså 20 år efter att produkten har funnits på marknaden har det blivit liksom, tillgänglig till de flesta. Så tekniken som är och ser väldigt enkel ut är fortfarande rätt så svår att få på marknaden. Varför är det svårt? Det här är bara två exempel som vi studerar. Robotar till exempel i mataffärer eller robotar för olika typer av hjälp i klassisk industri, fabrik, golf. Om man bara tittar på videosekvenser när man rör sig runt. Det här är en kamera på en rörlig robot, och sen tittar vi på videosekvenser med fasta kameror. Vi försöker förstå oss på hur vanliga miljöer förändrar sig under till exempel en dag. Vad är det för saker och ting som förändras? Hur rör sig människor? Vad kan robotar hjälpa med? Hur ska robotar röra sig för att inte kräva eller ställa till det för människor, så att människor skulle behöva då, bete sig på något annat sätt? Och här ser vi fortfarande väldigt många utmaningar, för saker och ting förändras. På en fabrik, golf, hur olika typer av objekt till exempel förflyttas. Men också i mataffärer, hur mycket människor rör sig i en affär, olika tider på dagen och så vidare. All den här informationen kan användas för att utnyttja och kontrollera robotarnas rörelse, så det ska bli så naturligt för människor som möjligt. Vill jag ge några exempel på projekt. Det här är ett projekt som pågick i 4 år. Och tanken var att en robot ska kunna lära sig från scratch hur den steker pannkakor. Alltså utan att det fanns någon program från början. Roboten hade förmåga att röra sin kropp. Den hade en massa sensorer. Men tanken var att varför inte använda all den information som människor har skapat för sig själva, för att robotar ska också kunna lära sig saker. Ett exempel, om ni ska steka pannkakor eller göra någon maträtt, så brukar man först kanske googla fram receptet eller titta i någon bok. Och robotar eller system idag är väldigt bra på att tolka skriven text. Så webbinstruktioner kan användas. En robot kan då titta på text, se vilka ingredienser som behövs och tolka texten på vilket sätt dessa ingredienser ska mixas eller sättas ihop. Den andra var, men hur ska en robot då kunna förstå sig på det skrivna? Alltså gå från det skrivna och generera rörelse. Ja, då sa vi, men är det inte bara att titta på YouTube-videos? Där kan man också googla fram, alltså vända en pannkaka, steka pannkaka och så vidare. Så kan man tolka videosekvenser och skapa datorprogram som gör att man då tolkar människans rörelse, alltså 3D. Och sen använder sig av den informationen tillsammans med en då matematisk modell som går från människans kropp, människans kinematik till robotens kinematik.
Och det är fortfarande väldigt svårt. Det är oerhört svårt då enbart från videosekvenser att förstå sig hur mycket kraft ska roboten använda när den vänder på en pannkaka och så vidare. Så ni förstår att det finns en hel del fortfarande att utveckla. Men i alla fall tanken är den att man använder sig av samma källor, kunskapskällor som människor använder sig av för att robotar ska också lära sig. Det här är bara ett exempel i hur man jobbar då i olika team. Så vad är det för också kunskap som behövs för att man ska utveckla såna här saker. Och jag ska inte gå igenom alla. Det här är bara TUM står från Tekniska universitetet i München. Aldebaran Robotics som utvecklar robotar, EPFL i Schweiz och så vidare. Så det är väldigt många universitet som brukar vara inblandade i sådana här projekt. Men det som är roligt är också att vi jobbar med neurovetare och beteendevetare. Och försöker också förstå oss på hur... Ja, nu kan jag inte peka på det här, men det här med psychological models. Alltså vi försöker förstå oss också på hur människor tänker. Alltså använder oss utav kunskap som finns om människor för att kunna anpassa robotarnas rörelse delvis. För att det ska inte bli konstigt för människor. Men också generera robotarnas rörelse som liknar väldigt mycket människans sätt att agera. Man hör väldigt mycket och ser rätt så mycket robotar, delvis i filmer, inte alltid på riktigt så att säga. Men sen finns det också väldigt många företag som utvecklar robotar. Och robotar för det mesta inspireras av den biologiska världen. Så delvis av människan, men sen också av djur. Och det vi ser idag är att det finns väldigt, väldigt mycket utveckling på förmågor som människor eller djur inte har. Så man kanske börjar med att förstå sig på hur något djur fungerar och sen återskapa förmågor fast på något annat sätt hos robotar. När det gäller då framtiden och när det gäller då vad ser man tillämpningen av robotar. Det här är bara ett exempel. Det här bilden då, ritade bilden kommer från ABB. Så ser man att man i framtiden då bygger robotar som är i ungefär människans storlek. Har två armar och sitter bredvid människor. Där människor då på fabrik golv till exempel, människor gör de saker som människor är bra på, robotar gör de saker som robotar är bra på. Eller så kan man tänka sig att på samma sätt som den där roboten tittade på min doktorand Francisco som gjorde deg och förstod att Francisco behövde mer mjöl till exempel, så kan i det här fallet roboten också användas som tredje handen, alltså hjälpa till med objekt eller verktyg som människan behöver. Men det som är också intressant inför framtiden att en robot är lite mer än en dator, men man kan använda sig av alla de där också appar eller mjukvara som finns tillgänglig. Som till exempel att en människa då som gör något väldigt mekaniskt kan samtidigt samtala med robotar på ett språk som den vill kanske lära sig, om det är svenska eller något annat språk. Eller så kan de samtala om saker som människan är intresserad av. Om det är fotboll eller mode så kan människan välja. Men i alla fall, vi pratar ju väldigt mycket om det här med lifelong learning. Och det är väldigt få bra exempel tror jag som vi har. Men det här är kanske ett sätt att man ska se robotar som verktyg som också kan, samtidigt som de samarbetar med människan på något väldigt mekaniskt, också hjälpa till att utbilda människan vidare. Vi jobbar ju då väldigt mycket med att implementera olika typer av då scenarier som leder till en sån här framtida arbetsplatsen. Och det vi använder oss av idag är all den teknik som är möjlig att använda för att en människa ska kunna interagera med roboten på ett naturligt sätt. Och en svårighet är fortfarande att robotar har inte samma typer av kroppar och inte samma typer av rörelser som vi människor har. Och det kan också vara lite skrämmande för människor. Så det vi nu tittar på, det här är ett pågående projekt. Vi tittar på hur man kan använda sig av olika typer av projektorer eller skärmar eller augmented reality för att kunna
visa för människan vad roboten tänker göra näst för att människan inte ska bli rädd. Så vi studerar vad människor tycker är bäst, någon typ av utrustning som man har för att kunna liksom displaya för människan hur roboten tänkte röra sig och så vidare, eller om det är bara vanlig gammaldags skärm. Och såklart, samtidigt då den här interaktionen, den baseras på dialog, tolka språk, inte så svårt idag, kanske i miljöer där det låter mycket och så vidare. Men tolka också videosekvenser är något som är väldigt naturliga miljöer svårt att göra. Det ni ser här är då vad vi gör. Vi använder oss av 3D-kameror, skapar mjukvara som tolkar människans rörelse, som man har en modell som är en skelettmodell av människan. Man anpassar den till då människans rörelse, och de gula linjer som ni ser, systemet har lärt sig, här använder vi djupinlärning, neurala nätverk, och predikterar 160 millisekunder fram i framtiden. Vad är det mest sannolika rörelse att handen eller armen ska göra näst? Och varför är det viktigt? Jo, om en robot och en människa ska göra något tillsammans, som till exempel användas av verktyg tillsammans, eller om de ska bära på ett bord. På samma sätt som vi predikterar vad en människa skulle kanske göra näst eller ställa fråga och så vidare, så vill vi att robotar ska ha den förmågan också. Så tolka kroppsrörelser i vanliga miljöer är en stor fråga. Ja, det här med att vi jobbar med sensorer, såklart, det är också väldigt roligt att titta på trender. Det här att system eller mjukvaran blir bättre än människan på att till exempel tolka bilder, och vad djupinlärning har gjort de senaste fem åren. Så olika typer av mjukvaror har ju blivit delvis bättre på att tolka bilder. Mjukvara kan säga mycket snabbare än människa vad en bild innehåller. Och samma trend ser vi när det också gäller att tolka språk, alltså natural dialogue. Men det finns fortfarande stora öppna problem just när det gäller bilder. Även enkla saker är fortfarande svåra för de flesta systemen. Och det handlar mycket om vad en bild till exempel innehåller, eller hur förhåller sig olika objekt i bilden. Så när man tittar på den här bilden är det väldigt lätt att säga att det är en stekpanna. Och sen har vi ett sånt exempel. Och nu ska man sätta labels, det här med big data, och förklara vad man ser i bilden. Är det här ett bra, alltså positiv eller negativ exempel av någonting? Ja, det mesta handlar om statistik idag. Som, om ni har en robot hemma som hjälper er och packar då tennisväskan innan ni ska gå på någon tennismatch. Om ni har sett 99 av sådana bilder och bara en bild då med en tennisracket, så kommer den gå till köket och packa in en stekpanna istället för en tennisracket. Och där har vi svårigheten, för att om man ska då lära sig och använda sig utav obevakat inlärning där en människa inte sätter labels, så har vi fortfarande svårighet att få systemen att förstå huruvida det här är bra eller dåligt exempel. Och så här finns det här exemplet. I de flesta fallen det här är såklart fel, men inte alltid. Och om man ska skydda sig menade jag inte det här, ja, och maken eller ja, det händer inte så ofta hemma hos oss. Men, så ofta sa jag, ja, hemskt, ja, bra att min man inte är här idag. I alla fall, det som jag ser då som en utmaning är om vi vill att robotar, system ska lära sig från alla de där kunskapskällor som vi har byggt för oss själva. Så förr eller senare så behöver vi då något system som ska kunna agera på det här inlärningssystemet och som ska kunna säga huruvida det här var bra eller dåligt exempel. I vissa fall så kommer vi att kunna tillåta att en robot gör fel, alltså packar en stekpanna i vår tennisväska eller träningsväska, och att vi instruerar roboten att det här var fel.
Men det kommer att bli mycket svårare att acceptera att en robot har skadat en människa. Lär sig från såna här exempel. Men några utmaningar vill jag också prata om. Och jag går alltid tillbaka till det här med fin manipulering. Användas av våra händer och våra fingrar. För det är väldigt många jobb där ute som handlar om precis det. De är fortfarande väldigt svåra att automatisera. Det finns inga robotar i världen idag. Och det kommer att ta ett tag till. 5, 10, 15 år, svårt att säga. Som kan faktiskt diska. Ja, det här är kanske inte då något aktivitet som vi behöver göra så ofta. Men den visar ju bara på svårigheten när till exempel vi människor anpassar vår interaktion med omvärlden till olika miljöer, om det är, eller olika medier, om det är vatten eller olja eller vad det är nu. Och vi tänker ju inte alls på vad är det för kraft eller moment som vi då använder när vi interagerar med olika typer av material. Bilden till vänster då, eller video till vänster, är det absolut senaste vi kan göra med robotar. En robot med tre fingrar här som är utrustad med taktila sensorer, de här små gröna prickarna. Och varje då fingertopp här kostar 200 000 kronor. Så det här är inte liksom någonting som är off the shelf eller lätt att ha hemma och bygga. Men vad vi ser här är att roboten kan då räkna vad händer, att det är någonting som händer med objektet i handen och försöker då anpassa både greppet, hur fingrarna då håller i objektet och sen kraften och så vidare. Där befinner sig då forskningen idag. Nu är min tid över så att jag kommer att bara avsluta med några små exempel som handlar om robotdelar eller kroppsdelar. Vi jobbar ju också väldigt mycket med företag som utvecklar intelligenta proteser. Och idag finns det väldigt många exempel på då människor som har blivit av med vissa kroppsdelar. Att få tillbaka någon typ eller viss typ av funktion eller funktionalitet som man hade innan. Här drar med sig väldigt många nya etiska och moraliska frågeställningar. Hur säkerställer man att man inte gjorde det här medvetet till exempel för att förbättra sin kropp på något sätt? Eller att man inte fått en förhöjd funktion som i det här fallet Nigel med svarta handen kan lyfta nästan 40 kilo med varje finger. Och trycka eller utsätta den här eller använda sig utav väldigt starka grepp. Jag vet inte hur jag ska då säga att han är väldigt stark och att det här har faktiskt blivit nästan ett vapen. Varför är det här viktigt? Det är viktigt på grund av en annan teknik och det handlar om 3D-skrivare. Det här är också någonting som vi gör i mitt labb. Då skriver ut olika typer av kroppsdelar och tittar på hur man skulle kunna utrusta dessa med väldigt enkla mekaniska lösningar. Så det här är ett hand då med 5 fingrar gjort i plast och sen finns det då små metalltrådar som går genom varje finger och när man drar i trådarna så kan handen stänga sig. Så man kan bygga väldigt mycket idag som är väldigt enkelt och inte behöver väldigt avancerad då, elektronik. Ja, jag tror att jag lämnar er med den här sliden och ja, tack för mig. Tack snälla Danica. En kort fråga. Ja, jag antar att du drömmer om det här stora genombrottet. Men om du bara får välja en enda sak, vilken skulle kunna vara din så här wow-faktor? Vad har hänt då? Men just det här. Jag tar det här videon med att diska. För att jag tror att vi tar för givet väldigt mycket av den fysiken som vi använder oss på daglig basis. Den går ju inte alltid att beskriva. Mm. Och det drar med sig också väldigt mycket utveckling av simulatorer som vi kan använda för att simulera, generera data och förstå oss på vad som händer i den verkliga världen. Mm. Så att för mig skulle det vara väldigt, väldigt bra då att få en robot då som på samma sätt som vi är kanske täckt med hud, har väldigt mycket känsla överallt och kan använda sig utav väldigt avancerad då, sensorteknik för att kunna interagera med människor.
Då hoppas vi på det och önskar dig lycka till med din forskning. Tack så mycket. Stor applåd, Danny! Det står väldigt många av våra vänner längst bak och inte har någonstans att sitta. Så skulle ni kunna hjälpa mig genom att flytta ihop och kanske sträcka upp en hand och säga här finns det en plats. Jag ser att det finns platser här framme till exempel. Så slipper våra kamrater längst bak. Kom fram nu när jag har gjort rum till er. Med det så är det dags att göra ett nedslag i där det verkligen händer. Vad är möjligt med AI idag? Två personer som verkligen har förstått potentialen i den teknik som finns idag, vad man kan göra med den, är dels Andreas Hammar som jobbar med Story Remix som är en applikation i vår fotoapp i Windows. Honom kan ni få träffa alldeles snart, men först Katarina Nylander från Spotscale. På Spotscale förvandlar vi urbana miljöer och byggnader till högupplösta 3D-modeller som kan upplevas i VR, AR, på webben eller varför inte 3D-printa dem. Modellen som ni ser här, här har vi med våra egna algoritmer och Azure processat 140 000 drönarbilder av centrala Norrköping. Passa på att tacka för Bispark Plus här kanske. Ja, Katarina Nylander heter jag. Jag finns på SUP 46 här i stan. Vi har vårt R&D-kontor i Linköping. Bland våra investerare har vi More Capital och mannen som hade Street View som sitt 20%-projekt när han jobbade på Google. När vi började för ungefär snart 5 år sedan, då var drönare science fiction och något man läste om i en läskig tidningsrubrik ibland. Idag så är det ett vardagsverktyg på massor av byggarbetsplatser. På bilden här ser vi Andreas, han jobbar på NCC och han är en av 23 piloter bara på NCC här i Sverige. Och han är redo att sticka ut och flyga när som helst över byggen eller i fastighetsutvecklingsprojekt. Och så kan han ta en massa bilder och ladda upp till vår molntjänst. Och där processar vi dem till 3D så att fastighetsutvecklaren, projektledaren, alla deltagare i projektet, de kan komma åt den här modellen enkelt på webben. Jättelätt att använda för alla. Är man arkitekt eller liksom 3D-specialist, projektör, då kan man ta hem den och ha den i sitt CAD-program istället. Och för de flesta av oss så är det mycket lättare att förstå och prata om man ska kommunicera kring den här platsen. Här ska vi bygga något nytt. Vi kanske får riva några hus och några IK-märkta ska vara kvar. Men att prata om det här istället för att titta på en gammal... Man kanske kan komma över en 2D-ritning av det här stället. Men det är lättare att titta på den här fotorealistiska 3D-modellen. Och vi bygger ju jättemycket nu. Vi bygger jättemycket i städer dessutom. Så vi bygger nya byggnader som påverkar de gamla. Dessutom så ritar vi nya hus. Vi designar nya byggnader i 3D idag. Så det finns oftast jättefina, jättedetaljerade modeller över det nya som ska byggas. Men sen vänder man på det här. Man presenterar det sen i 2D ofta. Ni har sett de här arkitektskisserna, jättesnygga renderingar. Man väljer en fördelaktig vinkel på det här projektet. Solen skiner alltid, det leker alltid barn, kanske någon flyger drake. Men vi som medborgare som ska försöka förstå hur det kommer bli när de här nya husen är byggda. Vi vill ju se hur det ser ut från vårt håll. Så vi tycker att allt borde visas i 3D och full 3D så att man kan interagera och vända och vrida på det här som man vill. Och man kan såklart använda det till att visa alla typer av förändringar, stort som smått. Ska man bygga massa nya hus bredvid gamla? Eller ska man sätta bara, man kanske ska göra solpaneler på taket, som den här bilden. Eller ska man sätta nya balkonger? Så det är ett väldigt effektivt sätt att visa hur det kommer bli. Och vårt mål med vår teknik är att få de här 3D-modellerna så realistiska som möjligt. Alltså en så perfekt representation av verkligheten som möjligt i 3D. Och det finns massor med utmaningar. De här modellerna när jag sett snurra här, de är ju ganska lika verkligheten. Och de duger jättebra till att visa hur det nya kvarteret kommer bli. Men zoomar man in nära så börjar man se små felaktigheter. Det första vi ser är att det ser ju helt rätt ut. Men så tittar man noga så ser man att det där är lite snett. Och det där ser lite,
Det är inte riktigt rätt. Och det mänskliga ögat, vi är superkänsliga för hur det ska, borde se ut. Byggnader till exempel brukar vara raka och fyrkantiga. AI, plus AI, vad är det för oss? Jo, vi vill försöka förstå byggnaderna och den fysiska miljön som vi avbildar. Och några exempel då, här ser ni hur knögglig texturen är på en sån här modell. Om man klär av texturen och tittar på liksom själva geometrin så är den lite knögglig. Texturen döljer det där, men sätter man den i händerna på en spelutvecklare eller en arkitekt så kommer de att slå på en strålkastare och så ser man att det här ser inte alls något snyggt ut. Vill man decimera den här modellen, vill man köra den i HoloLens eller på webben så vill man dessutom att ha så få trianglar som möjligt. Så att hitta plana ytor är ett sådant exempel. Här har vi använt traditionell bild- och mesh-bearbetning för att hitta den plana ytan. Och då kan vi decimera modellen smart och vi kan också leverera platta fina väggar till våra kunder. Ett annat exempel är att klassificera och skilja på vad som är vad. Vi vill gärna skilja på vad som är vägg, tak, fönster, vegetation. Både för att nå det här målet med kvalitet, att det ska se riktigt, riktigt rätt ut. För vet vi vad som är ett fönster, då vet vi också att det är plant och det reflekterar. Men eftersom vi har fastighetsägare som kunder så vill vi också kunna leverera en modell och tala om för dem att så här, okej, nu har vi en modell över ditt fastighetsbestånd här. Du har 4000 kvadratmeter tegel som behöver bytas inom 3 år. Det som ni ser här är gjort med klassisk maskin, traditionell maskininlärning i punktmålnet. Och punktmålnet är delsteg mellan att gå från bild till 3D. Så här har man för varje punkt bestämt med massor av liksom då, taggat referensdata. Tagit rätt på vad som är tak, gissa vad som är tak, vägg, dörr, fönster. Träd till exempel, att skilja ut träd är också en bra grej eftersom träd är väldigt svåra att göra i 3D med fotogrammetri. Men vet man vad som är träd kan man ta bort det och ställa in ett snyggt datorspels- eller arkitektträd med liksom, snygga löv. Vi har även testat samma sak men med djup maskininlärning och fått ännu bättre resultat just på klassificering. Då har vi gjort klassificeringen i bildmaterialet istället. Och vi har inte testat ännu, men vi följer forskningen kring vad som sker på deep learning just direkt på 3D-modellen, vilket vore väldigt värdefullt för oss. Med det tackar jag Spotnik. Jag och min kollega, inte Spotnik, vi kommer finnas ute. Det finns lite startup-område där ute, ganska nära Microsofts monter. Vi har med en HoloLens man kan få kika på just det här arkitektcaset i, om man är nyfiken. Alltså titta på en modell över ett kvarter, så här ser det ut idag. Och så ställer vi in de nya husen och kan titta på det i 3D från alla vinklar. Tack så mycket. Hej, jag heter Andreas, jobbar som utvecklare på Microsoft i Lund. Vi tillhör teamet som bygger Fotos-appen i Windows. Under sommaren och hösten har vi släppt många nya funktioner som bygger på AI och kraften i din PC för att underlätta hantering av bilder och video. Det är nu roligare och lättare att skapa berättelser och dela med sig oavsett om det är i skolan, på jobbet eller hemma. Och hur ska ni få se nu? Ju fler bilder vi tar, desto viktigare är det att kunna söka bland dem. Vi har en ny sökfunktion som letar igenom bilderna på din dator och video och hittar personer, platser och saker. Vi har kört med det här internt ett tag och tränat upp algoritmerna, dels med input på vad som är rätt och fel i kategoriseringen, men också de mer subjektiva sakerna som vilket ansikte som passar bäst att ha som profilbild på en person. Jag tycker själv om att laga mat, men att göra något som alla tycker om är inte det lättaste. Men här kanske en sökning kan hjälpa oss. Om vi börjar med att söka efter mat, så hittar vi bilden med hur mat att göra. Och sen lägger vi på leende, så ser vi att hemma hos oss så är det pizza som alla blir glada av. Vi tar alla en massa bilder och vill dela med oss av dem. Det svåra är ofta att man kommer inte på något kul att göra. Och man har inte någon tid att göra det.
Och här kommer våra automatiska album in. Appen hittar samlingar baserat på tid, plats eller kategori. Tar bort dåliga bilder, liknande bilder och ger en förslag. Om man väljer att gå in i ett sånt här förslag så kan man, får man en förhandsgranskning av den videon som har skapats. Och vill man se ett annat förslag så är det bara att trycka på en knapp. Och algoritmerna gör så här att de anpassar klippen efter musiken och rytmen i musiken. Anpassar musiken till längden på filmen och lägger in effekter och så vidare. Och nu har vi någonting som är färdigt att dela. Men vill man bli mer kreativ så kan man ta fram och rita lite. Så om vi byter album och öppnar en video. Ska vi lägga på något fint. Vi ska ge en utklädnad till han killen här. Och nu ser ni varför jag är utvecklare och inte designer, men det får duga. Så, och nu kan vi välja att fästa det här till en punkt eller ett objekt i filmen. Och då kommer det följa med honom när han rör sig. Har vi nu extra tur så kommer även det vi har ritat försvinna när han försvinner ur scenen. Och vi är nöjda och sparar. Vill man ha ännu mer kontroll och göra ännu mer så kan man gå in i vårt nya videoverktyg. Här börjar man med det som har skapats automatiskt. Så man slipper börja med en blank yta om man inte vill det. Även härifrån kan man ändra tema. Eller kanske bara sätta sin egen musik. Och även här kan appen och algoritmerna ändra klippen och videosarna så att de stämmer med musiken. Men det jag vill göra är att jag vill börja med en blank yta. Och ta med de här två klippen. Här kan vi lägga på effekter och text och rörelse, men det riktigt roliga kommer i 3D-effekterna. Vi börjar med lite säsongsenliga höstlöv. Och sen spolar vi fram. Och ger lille tolkaren en utväg i denna portal. Precis som det vi ritade behöver den här fästas för att inte flyga omkring när kameran rör sig. Tack. Det ser bra ut, det sparar vi. Vi har ett gäng 3D-effekter som följer med i appen. Och ganska snart kommer integration med Remix 3D-communityn så man kan ladda hem alla möjliga 3D-objekt att använda i sina filmer. Och nu vill jag lägga på en effekt på det sista klippet. Vi drar in en blixt och sparar. Och sen är vi väl integrerade med Remix 3D så kan man ta sig hela vägen från att jobba med 3D-modeller i Paint 3D, ladda upp till Remix 3D. Och använda i sina egna filmer. Och nu är vi färdiga att dela med oss. Appen lägger på effekterna och klipper ihop allting till en film. Och slutresultatet blev så här.
Och nu har ni fått se hur 3D och AI kan hjälpa er hitta era samlingar och skapa berättelser för att dela med er med omvärlden. Vi har mycket nytt på gång i appen som kommer snart, till exempel att kunna välja en huvudperson i de matematiska filmerna som då filmen fokuserar på. Och vi rullar ut nya versioner först till Windows Insider, så om ni vill ha och testa det senaste så gå med i Insider-programmet. Men allt jag visat idag, inklusive 3D-effekterna, släpptes med Fall Creators Update. Så det är färdigt att börja skapa. Tack så mycket. Tack snälla Katarina och Andreas. Jag hoppas att ni blev väldigt inspirerade här. It's time for me to switch language since it's time to present our keynote speaker today. We have the Corp Vice President for Azure in the building, and together with his team, he's responsible for the architecture and development of what is the core of Azure. Please welcome Mr. Jason Sander. All right, thank you. I'm very, very happy to be here today. I'm excited to get to Sweden. As it turns out, I'm actually half Swedish. My great-grandfather was actually born here and raised in Stockholm before moving to the United States. So I was raised with a whole bunch of Swedish food and culture when I grew up, so I've been very excited to be here. Love the Swedish cookies. Pickled herring is good. I really didn't care for the lutefisk too much. I don't know if you guys like that, but not really on my favorite list as a kid. But I'm very excited to be here at Tech Days. In particular, I really love coming to these audiences because, you know, we've got a room full of folks that are developers and IT pros, and everything that we build for you. And so I'm always very excited to be at an event like this. It gives us an opportunity to get your feedback and see what we're doing good, you know, what we need to improve. So definitely continue to give us that feedback the entire time at the conference. I want to talk a little bit about the cloud, and you saw some really amazing examples, right? The robotics piece up here, the startups, I think they did an awesome job. And I want to make sure that in this session, we spend some time looking at some of the core building blocks that we can actually use to build those exact same kind of applications for yourself and for your company. Now, I want to do this first by starting off and really talking about how we're grounding our ambitions at a top level. In particular, we have three interconnected ambitions at Microsoft in the way we frame our products. The first one is create more personal computing, and you saw some really great examples of that with Ink and some of the displays in that previous example that we just saw with really cool demos. Reinventing business and personal productivity, the way we work in offices and collaborate together, and then building the intelligent cloud platform. And that really is the substrate under which everything else gets underpinned. And as we talk to companies and look at how does one actually go about digital transformation, how do I modernize my company, how we work, and how we actually play, you know, in the consumer environment, from a digital transformation, we see these four patterns constantly show up. Engage your customers, empower your employees, optimize operations, and transform products. And so I hope to demonstrate how we can help you do all four of those things against all of these ambitions. Now, the way in which we do that is with products and starting off with a broad spectrum, productivity, business applications, you know, and then moving into what I think a lot of us are spending our day jobs on, application innovation, data and intelligence, and of course, making sure that we can be secure and I can manage everything that we go off and create. And so you see a set of products that we've actually built. You saw some demos that actually showed up inside of the demos that were happening here from before, and that's the underpinnings that we create. Now, Azure is that core substrate. And as we go build out Azure itself, it both powers our applications. We have Office 365 and Skype and Xbox Live, Bing, all of those, Minecraft, all of those things are then run on top of our platform. But we also want to make sure that it's available to you so you can build your own products. And we concentrate on four key elements of this: hybrid, productive, intelligent, and trusted. And I want to walk through some examples of each of those as we go. Let's start off, first of all, with the stack that we've actually built. And we start off with the core, that's compute, networking, and storage, the things that are required to actually go build the base. So infrastructure as a service.
we can move up higher. And one of the things that we did with Azure and with our cloud is we invested deep and early in more advanced scenarios. You saw some with artificial intelligence, and we'll talk more about that coming up. But also, of course, building web applications, building mobile applications, as well as Internet of Things, another exploding environment where we're seeing just tremendous amounts of awesome innovation coming out today. And of course, we want to have a tooling system that actually allows you to target all of that. And so we've invested heavily in Visual Studio, Visual Studio Code, as well as team services for teams to be able to collaborate and come together. And then marry all of that with a hybrid stack, which now allows me to concentrate on not just the public cloud, but also the cases where I need to actually be able to run in disconnected scenarios or in my own data center in those environments, but have a consistent environment to write and target against. Now, as we think about the kind of way in which things are evolving, we've actually formulated that we see both the intelligent cloud and the intelligent edge. Because if you think about what you do every day, you have the cloud, and it kind of is the thing that holds together all of your data and all your contexts. So it's not so much that the phone is what makes you mobile. It's you are mobile. I'm moving around. I may be using my phone right now, but I've got some kind of a tablet or a laptop in my bag. I have, you know, other devices that I interact with every day. And more exploding numbers of sensors, and even if you saw the robotics and things that start to show up in our everyday life, that's the edge. That's the intelligent edge. And we're not expecting each of those edge devices to be the one thing that keeps us smart. It's mostly the fact that I have the cloud for that context that actually goes. But we do want an incredibly smart edge. And we're used to that with our PCs and our tablets and our phones. But we also are increasingly expecting to see those on edge devices. I think one of my favorite examples of this is looking at autonomous cars, so self-driving cars. We absolutely have to have intelligence at the edge, because if your self-driving car sees a red bouncing ball going in front of your vehicle on the road, it better hit the brakes quickly, because there's probably a child out there running right behind it. And we know that as drivers, we intuitively know that, but we need to have more and more of that smarts that are out there. And that means, for example, that while we have these multiple sensors, we also have to derive the artificial intelligence to go with it. Not just data and monitoring, analytics, but actually the smarts that come with it as well. And so when you combine these things together, I can now create these awesome new scenarios where I have intelligence at the edge, I have the cloud underpinning all of it, and I'm able to leverage the best of both, and we get this kind of tapestry out there that we're all going to interact with on a day-to-day basis. And that's the core vision of what we're trying to enable with the technology. Now, we've seen some really good momentum with the Microsoft Cloud. In fact, over 90% of the Fortune 500 are leveraging the Microsoft Cloud today, and we're very excited about that. We continue to make progress across all parts of the Microsoft Cloud itself, Office 365, Dynamics, as well as Azure at the core, and we see increasing synergies between that set of technology. Now, I want to start walking you through a little bit of a tour of what have we built and how can you leverage it. And I want to start off, first of all, by taking a global view. Let's start with planet Earth. We're sitting with 42 regions worldwide. We have 4,500 peering locations and 130 edge sites that are available to you. The key goal here for us is to make sure that we can get cloud assets close to your customers and close to your employees and your partners. And because many of you are either working at a multinational corporation where you have branch offices all over the world, or even if you're a founder of a startup here in Sweden, chances are you're also looking to take yourself global and move to the rest of Europe, move to the United States, move to Asia Pacific, and then we want to make sure that we have our region spread out with maximum computing power so that you can actually do that and get very, very close. And this is actually a world-leading set of technologies and the most regions you can find with any of the public cloud providers. Now, you saw the lines across the ocean, and we're continuing to lay even more connectivity around the world. In fact, most recently, we just finished a subsea cable across the Atlantic. It's about a $1 billion investment, and it's a cooperation between Microsoft, Facebook, and Telxius as well. This is actually a picture of one of the ships that's actually used to take those links that go across the ocean, transatlantic, transpacific, across the Atlantic in this case. The cable that we just finished laying down there, it's 4,000 miles long, which is amazing. And it weighs actually over 10 million pounds for the cable. And that's the equivalent of 34 blue whales. Anybody else know what a blue whale weighs? I didn't know up front, but it's 34 blue whales. They're big. They're really, really big. So it's a lot of cable. It's a lot of weight that's there. Now, the cool thing is that it's actually the fastest link out there as well. It's over 16 million times faster than the average home internet connection.
So if you have $1 billion, I highly recommend getting one hooked up to your house. It'd be fantastic. I would love one of those. But we'll give you access through Azure. So that's your ticket to get a hold of it. So we continue to make more of these kind of investments going forward. Now let's look at trusted, because I think that's one of the most important pieces here. I'm going to start off first with a compliance perspective. We actually have more compliance certifications than any other public cloud, and that's important. Many of you are working in public sector, or you're working in financial sector, or you know, insurance, banking. If you're working in manufacturing, any of those areas, chances are you have a set of compliance certifications that you need to go meet for your business and for your customers, and we have a very broad set of those, both global standards as well as regional, and then of course work that we do in particular industries. Healthcare is a fantastic example. So we want to make sure that as you are making and making a plan on where do I land, that we've got you covered for that. This is not the entire list. We actually have over 60 certifications and more of them growing, and also a broad range of services being covered by those as well. So when you're looking at this, don't just look at the cert, but also the set of features that you want to take advantage of, and make sure that those are covered as well, because we've tried to make sure we have very broad coverage there. Now, security and management, of course, is a super important part of this as well. Trust and control is part of the core, and we have basically a layered system that you get to take advantage of. First of all, of course, physical security, that means the actual data center and buildings themselves. So anything from metal detectors and understanding, you know, the perimeters and things like that. Moving into an infrastructure, basically security controls, being able to do penetration testing, forensics, moving down into the network, where I get into basically forced tunneling and network ACLs and security protocols that I'm going to use in the software itself, and then getting all the way down to virtual machines, which is the basis for not only VMs that you use for infrastructure as a service, but also moving on and being able to do other things like containers on top of infrastructure as a service, and anti-malware and things like that as well. So multiple different levels of trust and control. And more, we're trying to make sure that these are actually the defaults that you wind up using. If you think broader about Microsoft from a security perspective, we actually see a lot. We are uniquely positioned this way. We own the most popular operating system that's used on your laptops and your PCs. So we see botnets, and we see 1 billion sockets worldwide. We also, of course, have the broadest reach of any SaaS application with Office 365. So we see millions of users coming in every single day. And we see all of this data coming together. And from a security posture, it means that we have a unique corpus of data that we can reason over. And we apply machine learning to that in order to look for security threats as they come through. So for example, if we see a bad actor doing a port scan, trying to figure out how to get in, we can actually not only see that, protect it, but then also apply it to everyone else that's running in the cloud. And so this is some of the unique advantages that we get at this scale. And we look at that to be able to actually apply it to the rest of your subscriptions to protect your content. And then we actually surface that in Azure Security Center. And as you can see, Security Center allows you to gain visibility across all of your workloads that you have. So I can look at, am I in compliance? Have I got everything patched correctly? Are there any other, you know, kind of threats or things that are coming at me that I should take action on? And we've actually also done some work to apply some really advanced technology. One of my favorites is being able to go in with Security Center and actually have it observe your running application, the entire environment. So the virtual machines that are there, which processes and software components are loaded into that. And you can then set that as a baseline and say, this is what my app should look like. And then that way, if malware or something else were to inject itself in there and it actually shows up, we can actually detect it and alert you and say, I don't know if you really intended this. Was this a software change or did you just get hacked? And so those are the sort of things where, you know, frankly, being able to go do that manually is a significant amount of work. But applying machine learning and our knowledge of how to run and monitor the applications now gives me that alerting control. And so that's one of the key things we want to do to help protect your workloads and your data. And we also enable this with security and operations management across multiple clouds and multiple environments. And so we've actually set this up so that if you've got a polycloud strategy, if you've got, you know, things in multiple clouds, not just Azure, but others, or if you're running on-premises in your own data centers, if you're running VMware, you know, or Hyper-V on-premises, that you can still get information from that. We can actually do the logs and we can do the machine learning against it in order to be able to come back and help you control and manage that environment as well.
Now, the next thing that we did, we just most recently acquired a company called Cloudin. And Cloudin is an awesome piece of technology. In particular, it's designed to help you do several things. The first one is to monitor your cloud spend. You can see the management dashboard here. It actually looks at your cloud and your cloud bill. How am I spending? What resources am I using? And that enables me to do several things. One, I can do this kind of organizational work that's there. So for example, if you're in central IT and you need a chargeback model, you can implement that. I can also implement cost controls, things that would allow me to actually say, how much am I planning to spend over time? And I can insert in alerting rules. And so if you're a department that has a particular budget in mind for what they should be spending, then you can actually set those alerts. And then that way, if you get close to that spending limit, it can come back and give you a heads up and say, hey, you're about to go over that. And maybe I need to go in and tune what that looks like. The next aspect that is interesting is actually helping you go back and look at how do I decrease my cost. And so in this case, we've found tremendous savings, even just in Microsoft IT's usage, by doing a few things. One, finding idle time, places where machines are spun up, because you know, I used to buy a bunch of spend CapEx, I'd buy a bunch of equipment, and I just let it run 24/7. In the cloud, you don't have to do that. I should be able to turn things down and not pay for it when I'm not using it. So we help you find those cases. The other thing is right-sizing and then elastic scale. At Microsoft, even our IT department saved about $11 million simply by going in and right-sizing the virtual machines that they had. And we've taken those same tests that we did internally, and we've put those into the cloud management product so they can actually give you those hints. In my case, I'd love to save you money. It's actually what helps you with your bills, and it also means that it frees you up more resources for you to go after the next set of projects that you've been waiting to go do. So having good cost control is actually a great way to go. And so we've made Cloudin also free for Azure developers and Azure IT pros, so you can go off and go grab this and go take a look at it. So let's talk about productivity. In particular, I want to make sure that we're meeting you wherever you are. And of course, we've got a fantastic cloud when it comes to Windows and .NET and SQL. If you've got that kind of an application pattern, you're going to be exceptionally happy with what we have on the cloud. But we also want to make sure that we have a first-class support for open source. This is not an exhaustive list, but what you'll see here is a significant amount of open source programs that we support on the environment, in some cases also ISVs that work in different categories like database and operating system. And we've got actually more new virtual machines that are created with Linux as the operating system than we do actually with Windows Server at this point. So we're absolutely a first-class environment also for Linux and Java and those environments too. So no matter what workload you're working on, it's most important to me that the cloud helps you run it very well. And we've actually done some deep integration with other partners. Red Hat is one great example. In Red Hat, we have great support, of course, for RHEL and the environment. We also have expanded it to include things like OpenShift and other kind of PaaS environments that are there. And we've actually embedded Red Hat support engineers at Microsoft so that no matter whether you're having an issue with a Red Hat product or it's a Microsoft issue on the platform, we're both sitting right next to each other. So we can help you make sure you get the right results with that. We've done also significant work with Docker. We are one of the biggest contributors into the open source Docker project, including a whole bunch of work for making Windows work and Windows containers and other environments. But we also want to make sure that that whole workflow is going very, very well as you may be looking at doing containerization. So let's talk about some of those building blocks now, because we want to help you write applications faster and easier than ever before. I want to start off with infrastructure as a service. In multiple levels, you can plug in. That's the nice thing about the cloud. You don't have to just go grab one thing. You can figure out how to compose, and you can actually do hybrids between multiples. So for example, you can start off with a coarse virtual machines at the base, then move into containers, if you so choose, to get more efficiency, more speed, more flexibility. And then we've invented other technologies that we use, such as Service Fabric, which actually has been in development for 10 years. It's a microservices framework with stateful support. We use it inside of the Azure team. Anytime you go to the portal and you create a virtual machine, all of the data underlying that is stored in Service Fabric, and we run the cloud on top of it. Our database as a service is run on top of it, as is Cortana and Voice and other solutions that we have at Microsoft. And we've made it available to you as well. And we have third-party support. So if you are using Cloud Foundry or OpenShift, if you're using Apprenda, Gelastic, any of these other environments,
you're going to know that it's going to run on top of the platform as well. So you got a significant amount of choice. So for infrastructure as a service, you're getting the maximum choice and the most control over the environment. Now, that also comes with additional work for you to make sure you're keeping things patched and up to date and that sort of thing as well. So I can get full control, and then I have the full responsibility to go with it too. At the next level up, we actually are looking at how do you get to even having more software that is done for you. PaaS environments, web, mobile, those things like application service are designed so that you can get a PaaS implementation that can move much quicker. Now, when I talk to a lot of people, even some folks I talked to yesterday here in Sweden, one of the most common patterns that we run into, and this is actually something we collaborated with Docker on, is how do I take an existing application and get it into the cloud? How do I get it to have microservices? Like, I know what the North Star is. I'd love to have this awesome microservices-based architecture, lots of flexibility. But the problem is that's not the code base that I have. And we actually face this a lot at Microsoft as well, because you know, we spent 20 years building enterprise software. And I will tell you, sometimes we had applications that were a bit of a monolith. It's a big set of DLLs and a bunch of data, and it's all kind of there, and I have to ship it all at once. You may have seen some applications like that. It's called Windows. But there's other environments like that. How do you do that when you have 100 million lines of code? You got to go figure it out. This pattern has actually worked quite well for us, and I think it can for you as well. The first thing is to start off by taking the existing application and getting it converted into a container. If I can get it into a container, I don't have to make massive changes to it. I can use a container registry that's there. Now I actually have the container environment, so I have good version control, and I start getting to the point where developers and the operations team can work off of the same base. When I have this, I can now start doing things like agile implementation, CI and CD and DevOps, so I can do continuous integration, continuous deployment. I can now start to introduce agility into my development model. I can add more testing, I can add more, you know, blue-green, you know, any sort of thing like that that allows me to actually do new versions, do testing, and roll forward. So now I've got my existing app, but it's running in a much more agile way, and in a way where versioning and things are consistent amongst us. Once I do that, I now have the option of deploying it to the cloud. So I can continue to deploy on-premises in my data center, but I can also take it and deploy it into the public cloud, for example. And now I have that option, so I can do both. Dev test in the cloud, deployment on-premises, those scenarios. And then finally, I really want to start working on microservices. I know that's kind of the North Star. Well, now that I've got some agility in my existing base, I've kept everything running, I can start to pick subsystems out of the existing monolith that's there, pull those out and turn those into microservices where the monolith depends on the new microservice. The microservice starts to ship in an agile way, and then I can start to repeat that process over and over again until I've continued to refactor. And in this manner, I've been able to go from something existing to something new. I've been able to do it without introducing a ton of drift, and you're able to keep everything up and running. So we think this is a really great pattern. Now, we want to be able to make sure we have the right support for that. And so we've got a lot of solutions. I'm not going to read through these, but this is the set of virtual machine offerings that we have. And it'll do everything from I want a lot of RAM, a lot of disk, a high CPU, because there's different environments. Gaming servers are different than someone running OLTP workloads, and we want to have a good environment for all of those. We've also added a lot of new work on HPC with InfiniBand on the back end and all the latest and greatest GPUs from NVIDIA. So we have P100s and P40s that are going out, and we have support announced for Volta and others when they show up. And then finally, we've actually done some additional work for things like SAP. Our purpose-built HANA workloads, if you're evaluating that, the largest machine that I have in the fleet right now has 20 terabytes of RAM in it in order to be able to run that workload. It is a nice big box. If you get nothing else from this slide, just really look. Yeah, I'd like one too. If I get that and my billion-dollar cable to my house, I'm set for life. I think it should be good for at least 5 more years. One of the things you'll see on here is there's 7 new virtual machine types that we've introduced on this chart from what this chart would have looked like just 1 year ago. So the hardware evolution continues to go very rapidly, and we're continuing to make more moves on that. Then the next thing I want to talk about is resiliency. And we've got basically an industry-leading set here. It starts off with a single-instance virtual machine. We're the only one with an SLA for that. And sometimes with my legacy applications, it's not really built with a ton of microservices. Not there yet. I really want to have that support.
you can go into availability sets and then availability zones, and these are designed for HA, high availability. And so it means if I have hardware failures, whether it's at a, like a rack level or a row level in the data center, or say a whole colo actually just burns down, then I'm actually have high availability between those. And that's frankly where most vendors stop, which I think is insufficient. I mean, that's actually good. It gives you really high availability. But I know you don't have tornadoes here in Sweden, but we do in the States. And you have to ask yourself, availability zones, just so you know, that's a metro area. It's basically usually within about a 25-mile square, you know, kind of distance. And it's so that the speed of light for synchronous replication actually works fast enough that the software can keep up. And so if you did have a tornado that ripped through four colos in a row in somebody's region, you have to ask yourself, where is your data at the end of that? So make sure you got that covered. And that's why we also have region pairs. Region pairs, if you remember all the way back to that map with 42 dots on it, we have region pairs between them for disaster recovery. And it's precisely for that environment. So hurricanes, fires, floods, anything else that could actually map, you know, wipe out a broad scale of buildings in a local area, you have control for that too. So but generally, you're going to want to have VCDR. And so we have full support for that as well. Now, from a container perspective, lots of solutions here for you. So app services, I mentioned, higher level PaaS, service fabric I described before, microservices, built-in framework with health control, auto rollback, auto roll forward, Azure Container Service for being able to leverage and be able to use containers, container orchestration. In fact, just yesterday, we actually announced another new service, AKS, Azure Container Service with the K, and it's a managed Kubernetes service as well. And so we have a managed version of that. Container instance allows you to actually declare just one container. If you don't want to go allocate a big VM in a cluster, you can go up and just allocate one VM. And then, of course, third parties. And with this, you can actually then manage with the container registry or Docker Hub, take your pick, and then all the tools that go with that. So if you're going to try that pattern out or if you're already headed that way, definitely go check that out. Lots of options for you. Now, hybrid is also an interesting thing. It's a first-class thing for us. And as you can see from a hybrid perspective, we've actually done work across all of these dimensions. So identity, data, unified platform development, security, and management. One of my favorites on this one is actually Azure Stack. And that one enables all sorts of cool scenarios. We want to be able to handle especially things like disconnected scenarios. So industry, my factory floor, I need to keep it running. My cruise ship, you know, we support boats above the ocean. We support boats below the ocean. I mean, these are basically like floating cities, and they have to keep running. Smart cities is obviously important. One of the things that's shared across all these scenarios is they're running critical infrastructure. I can't have a fiber cut someplace mean that my factory stops working, or that all of a sudden my control system stop delivering water and power and gas to my house. That's not okay. I need that stuff to continue to run. And these are the sorts of scenarios that we see as being super interesting, in addition to having cloud consistency between on-premises and in the public cloud. Let's finish up and talk a little bit about the intelligent side on this one. Because again, as I mentioned up front, this intelligent cloud, this intelligent edge, and some of the really cool examples that you saw here, I want to not only have just the data, but I want to be able to collect the data and drive intelligence from it. I want to be able to then start making decisions based on that. Now, several things that are there to support you. And one of the first things that we have is SQL Server with SQL Server 2017. We just went to GA. It runs on Windows Server. It runs on Linux. We have Docker images. So you can do all of that. We have industry-leading performance benchmarks. And one of my favorite features here is adaptive query processing. The QP actually uses machine learning to watch how your application runs and figures out even better plans and ways to execute across the entire fleet. We've also embedded R and Python, which means that if you have a big system of record, a bunch of data in SQL, but I want to start running machine learning models as part of my queries, you can do that. And with SQL Server, if you're using SQL Server today, then you can leverage the hybrid benefit. That means if you already have a SQL license, you can use it on-premises or in the cloud. And we've introduced a new managed SQL service, which gives you full access to everything inside of SQL, but we take care of the virtual machines, the patching, the backup, and all the rest of that. And we leverage SQL Always On in order to allow you to have a near zero downtime migration support. So I can move very, very quickly. And that's just with SQL. We have other data migration supports if you're using other databases, but would love to take advantage of 2017. So definitely a fantastic new release. From big data and analytics, several things we want to do. First,
you have a ton of data today. You have applications and sensors and devices, and they're generating a lot of data. And at the end, I want to be able to come back and pull it together with our mobile application, dashboards, reporting, et cetera. This pattern that we enable is basically coming from that data, driving intelligence, and then taking action on top of it. And so we have a whole broad spectrum of application types and service that will help you out with that. Now, this is a set of Microsoft services that we have, but the important thing to also understand is, again, full support for open source. So any place in here where you're using an open source component, you can safely plug that into exactly the same spot and expect that that will fully work from left to right. Now, machine learning, I think you saw some great examples of machine learning, robotics, et cetera. We want to enable that and make it even easier. And so we've enabled things like Azure Machine Learning Workbench plus the machine learning runtimes, which allow you to run. And we have full support for an open ecosystem once again. The deployment models are actually quite flexible. You can take machine learning environments that I get. I can actually containerize them. I can leverage things like Docker. And I can deploy to multiple places, deploy to the cloud, deploy to the edge, you know, all the things that I mentioned from before. Like that edge device could be your self-driving car in the future. And we need support for all those sort of scenarios. Now, one of the awesome examples that we have of this is actually a Swedish company, Sandvik, which has been working closely with us on Azure IoT. And you know, they're a global company, and they make just really amazing and impressive manufacturing machines that are leveraged by companies all around the world. And in this case, being able to pipe that data from Azure IoT, get the data and alerting in there, but also apply machine learning to make sure that you can get the best possible solution for the events. So you can look at things like how is the manufacturing process going, and make sure that you don't get as many defects and things like that as well. So it's a great example of being able to tie all the architectural patterns that I just described, pull them together in an IoT scenario, and then turn that into value for your customers. Now, to finish up with AI, multiple ways in which you can go. We want to make sure that you have maximum flexibility. The first one is services. The services give me the support that I might need, bot framework, cognitive, et cetera, where I can actually go in and I don't want to write all of the bottom line. I just want to take advantage of the services. It's basically PaaS style. Infrastructure is also important, though, because in this case, and you saw this with the VM list, you may want to just go grab an open source framework, do my own training, do my own inference on that. And we want to make sure that you've got, you know, the underlying support to run anything that you want. And then finally, from a tools perspective, not only the Visual Studio pieces, but also some of the new toolkits that we have, they're specifically designed for the different services that I want to do, if it's facial recognition, you know, et cetera. So you can pick where you want to get in. You can start in just on infra. You can move up through services or compose both of them, and then have tools that support not only the Microsoft tech, but also third-party and open source as well. So lots of different cognitive services. I think there's going to be more sessions coming up to drill deeper in this. But vision, speech, language, knowledge, search, you know, in the labs to tie it all together, basically will make it a much, much easier for us going forward. We can incorporate that into our own applications as we go. And I can continue to do all sorts of customization for this. So hopefully you've seen at the base, you know, Azure is that substrate and how we've actually pulled together productive, hybrid, intelligent, and trusted as a core part of the value proposition that's there. Really, at the end of the day, my goal is to make sure that if you learn a language, you learn a framework, and then you're picking up all this new work on machine learning and AI, maybe things you haven't done before, but all the skill sets that you've built up, whether it's in our developer tools, our frameworks, our management tools, security, et cetera, you can leverage all those same skills and now start to incorporate the cloud. So you don't have to be born in the cloud. You can actually take advantage of all of those things as well. Some fantastic sessions that are coming up here at the event. Some awesome speakers, and they're going to go deep into all this. So hopefully you got excited about a few of the things that you saw here from today. So with that, I would just say, talk, thank you very much. Jason, thank you so much. What a great presentation. I hope you agree. So, mina vänner, nu är det dags att börja rulla igång Tech Days. Jag antar att ni är supersugna på att köra igång med någon av alla de 100 sessioner som vi bjuder på under de här två dagarna. En nyhet för året är vår flickknapp. Där ni har möjlighet att hitta en expert supersnabbt genom att bara klicka i vad ni behöver.
Vi har också introducerat de här tjusiga färgkoderna som många av våra experter går runt med. Azure är mörkblå, Windows är ljusblå, Office 365 är gul och säkerhetsexperterna har gröna knappar, så det ska bli superlätt att känna igen alla. Sen, missa inte chansen att tävla. Jag menar, vem gillar inte att tävla? Man kan vinna en Surface Pro. Massa utställare har utmaningar i sin utställning. Och här handlar det om att klara utmaningen, dokumentera den, ladda upp den på sociala medier och tagga den TDSVE. All information finns i den app som just nu har fått tuppjuck. Vi är mycket medvetna om det. Vi försöker reda ut det. Men har ni inte laddat ner appen så gör det, för det blir mycket roligare med appar, eller hur? Sen, missa inte heller vårt spår med digitala trender. Helt nytt för i år, där ni får titta på hur individer och organisationer har anammat den nya tekniken, tagit den till sig och gjort den till sina möjligheter. Och sen, utvärdera överallt. Här utanför så finns det en sån här grej man kan trycka på. Så hjälp oss, ni sätter ribban för nästa år. Och ikväll, då blir det party och Andreas följer med oss till partyt. Så ut nu, inspireras och ha kul! It's going to blow your mind. It's going to blow your mind. It's going to blow your mind. It's going to blow your mind.